Goddagens! Vill du kunna laga mat på bästa möjliga sätt utan att spendera en förmögenhet? Då ska vi idag presentera Epoq. Vi börjar med att presentera den här grymma induktionshällen från Epoq, som inte bara är stilren utan grymt effektiv också. Den kommer med fyra stycken kokzoner som alla är utrustade med boosters som gör att du kan få upp värmen extra snabbt. Och vi har en stor kokzon och en lite mindre. Sen på denna sidan har vi två kokzoner som du kan koppla samman till en enda stor kokzon med hjälp av bridge-funktionen. Det gör att du får plats med de allra största grytorna och stekjärnen. Den har en display som både är stilren och enkel att tyda. Och du har ett separat reglage för varje kokzon. Den är även utrustad med en individuell timer för varje kokzon. Så att du kan lämna äggen och få dem tillagade till perfektion. Medan du fokuserar på annat i köket. Till köpet av den här hällen så får du 7 års garanti. Till köpet av den här hällen så får du 7 års garanti så att du kan känna dig säker med att din produkt håller länge. Men det där var bara spishällen. Wow. Här har vi en grym ugn från Epoq som rymmer upp till 72 liter och som har 13 inbyggda praktiska program som du kan använda. Den har en stilren design som passar i de allra flesta kök och den har en enkel och tydlig display som är lätt att hålla ren eftersom det är touch. Till ugnen så får du med 3 stycken plåtar och 1 galler. Du får även med en inbyggd kötttermometer så du kan tillaga köttet till perfektion. Du får även 2 stycken teleskopskenor så att du enkelt kan dra ut plåtarna och vända på maten utan att göra en stor grej utav det. Den har även inbyggt som program att köra pyrolytisk rengöring, vilket innebär att ugnen kommer värmas upp till cirka 400 grader så att gamla matrester och gamla fetter bränner bort. Så att du kan ta till exempel en våt trasa och bara ta väck det enkelt. Över, under, varmluft, grill. Denna ugnen har alla funktioner du kan tänka dig behöva. Dessutom har den 7 års garanti. Det var faktiskt allting för dagens video. Hoppas ni lärt er något nytt. Och glöm inte att kommentera i kommentarsfältet och prenumerera på prenumerera-knappen. Kommentera vad ni vill se härnäst och Kristiansgänget out. Till köpet av den här hällen så får du 7 års...